Tjena allihopa och varmt välkommen till en ny video på min Youtube-kanal. Jag hoppas att ni mår bra ute i världen för det måste helt enkelt. Gud vad jag nu sitter här och tänker, gud jag blir helt röd av ansiktet. Men det är min slinga som gör att man blir helt röd tänker jag helt enkelt. Så det tror jag något helt annat som har hänt. Jag tänkte att lite information om kommande stream på Youtube. Jag satt och pratade med min kompis innan för ett tag sedan om en ny stream på Youtube. Jag har ett datum på det helt enkelt, eller har vi faktiskt. Det blir faktiskt på lördag ska vi köra stream på Youtube. På kväll helt enkelt blir det stream. En stund blir det en, och så blir det en live mukbang också på det också. Så blir det lite mukbang stream och man ska lite prata med varandra och sånt helt enkelt. Ta lugnt. Chilla helt enkelt streamen. Så kör vi 1-2 timmar stream helt enkelt på Youtube faktiskt. Så att jag hoppas att ni kommer in då på Youtube. Så sitter både jag och min kompis redo att svara på era frågor på Youtube helt enkelt faktiskt. Så att yes. Men det här var allt för min video. Glöm inte att like, kommentera, prenumerera. Så ses nästa video. Tja tja.